Tack så mycket. Jag inleder med en dikt som heter Allt om eld. Det är titeldikten. Min nya bok som också då heter Allt om eld. Bilarna brinner, husen möglar, polisen kallar mig apa. Det är enklare att älska orden. Omringad har jag två lägen, tyst eller ivrig, dyster eller törstig på blod. Som smala vägar uppför spanska berg måste jag slingra mig i långa eller väldigt korta dikter. Det är enklare att älska orden. Men man har bra dagar och man har dåliga. Jag kapitulerar inför det kampspråk som antingen konstaterar att jag har lidit eller att jag med framgång har slagits för dessa frågor. Och skämsen för min tafatthet, min enfald, min upprymdhet. Förstå mig hellre som snobbig och säger: det är enklare att älska orden, de äkta orden. Vem bakbinder mina händer så? Vad gjorde mig till ett tåg, begränsad till hur rälsen är lagd? Jag ser inte den kraft med vilken den nya rörelsen hävdar sin rätt och vinner mark. Vilken rätt hävdar jag? Min rätt att vara opolitisk. Min rätt att slippa hävda. De kommer uppfatta mig som stilla. Och jag att de snurrar runt runt. Det språk som blir kropp. Även det försiktiga. Och den kropp som blir kuvad. Även den stolta. Jag får stryka deras skjorta. Putsa deras skor. Servera dem en falafeltallrik. Och förklara för dem vad de redan borde ha förstått. Att gå babysteg med min systerdotter, det är en sak. Hon ser saker jag skulle ha missat. Fjärilar, samband, trevligheter. Var är våra krigare när vi behöver dem som mest? Krigare är förortsmål och betyder en person som instinktivt reagerar mot orättvisor och språk av luft, språk av våld, mot ryggradslösheten. De bytte ut sina randiga T-tröjor, rakade av sig skägget eller odlade ett nytt, men väl ansatt. I övrigt är de just de samma och ännu mer lika sin föräldrageneration. Och dessa framgångssagor och snyfthistorier, de som ger oss intryck att mångkultur är mysigt, presenterar mig som ofarlig. När var jag någonsin ett hot? Dessa berättelser som den goda smakens väktare applåderar, som den goda samtalstonens skyddspatroner sätter vid sitt bord, är sångbara och vädjande. De vädjar till överhetens godhet. Befäste den då som överhet, befäste den som god. Ger överheten möjligheten att välja bort det goda, en stressig eller slarvig dag. Snälla tyck om mig, ska jag sjunga. Men makten kan inte vara god. Den kan antingen vara rättfärdig eller orättfärdig. De vill kalla sig inkluderande och toleranta. Jag vill kalla dem maskerade, våldsamma och alltigenom falska. Vem är du att tolerera mig när min plats inte är din att ge mig? Varför tror vi att vi måste se oss själva i varandra för att bygga en nation? Varför pratar vi om stadsdelen som segregerad och inte staden? Varför är det upp till mig att uppnå det svenska som om det vore ett mål eller pris? Jag är inte svensk. Jag kräver nu att vi går vidare. Det är slitsamt för högerknät att stå för länge i startblocket nämligen. Och jag ska vägra tränas i mellanförskapets orienteringsskicklighet, eftersom era sanningar är löst sammansydda lapptecken, eftersom ni säljer de berättelser som inte är era, de berättelser som aldrig kostat er något, de ni nyligen funnit och aldrig älskat, aldrig vårdat som heliga, eftersom ni förkastat det heliga. Jag ska inte hetsa upp mig i överkänslighet. Önska mig istället lycka till i verkligheten och i galenskapen. Jag ska älska mina ord. Min väg kan inte vara andras. Det var första dikten. Tack så mycket. Jag läser mycket hellre dikter för er än att prata på det här ämnet, eftersom jag har väldigt svårt att undgå känslan av att jag får en funktion i era liv. Alltså, och den underordningen vill jag vägra. Och det är inget straff eller så. Det är bara, som man brukar säga, det här med att språk är makt och sånt. Ja, det gäller folk med makt.
och förfinat språk som kommunicerar sin makt. Att ta makt handlar om att göra om sitt språk. Se på orden och undersöka vad man tycker om dem. Så det är enklare om jag får göra det på mina villkor som poet. Jag avslutar med en dikt och den är längre. Heter Till min broder. Är det okej förresten? Ja, vad bra. Är det jag som bestämmer? Men om någon känner sig maktlös, testa, jag uppmanar er eller bjuder er in att testa. Kolla på orden som ni använder och sånt där. Testa att ta bort de vädjande inslagen i ert sätt att prata. Det gör ingen nytta att vädja. Det är det sämsta man kan göra. Göra sig liten och ofarlig och sådär. Sen den andra rollen man kan ha, det här arga och skrika och hålla på. Det är också en funktion. Det är också att underställa sig. Så kolla på det. Nästa dikt heter Till min broder. Skölj din mun ren från spyan, bror. Doppa jordgrubbar i grädde och smaska högt. Den där vägen har vi gått och vi vet vart den slutar. I ensamhet, i utmattning och monumental tystnad. Exilpoetens saknader, skotthål i våra själar. Vi är inte skyddade, inte här och inte någonstans. Mörkrets trubbiga redskap gräver djupare i oss. Därför att vi lärt oss le, också när vi velat gråta. Våra hjärtan kommer alltid slå, orytmiskt. De dansar till två takter, två tempon. Ett lugnt som drömmer om den typ av fjäderlätthet bara medelklassen åtnjuter. Men som aldrig kan bli vår, oavsett vad vi åstadkommer. Utom som tillfälliga semesterperioder. Och ett häftigare för alla oss som vant oss vid uppförsbackar. Det måste bli våran styrka att inte höra hemma någonstans. När du talar, låt det höras. Lika mycket bör du vila när tillfälle ges. Trösta hjärtat, tysta huvudets alla röster. Intygande, när jag talar kommer jag höras. Att tvätta min kropp fri från mörker tog mig många år, bror. Och jag vet inte om jag ännu lyckats. Jag vet inte om jag låtit mig tystas eller tystat mig själv. Men jag orkar inte skrika, bror. Inte hela tiden. Rasismen bor och verkar i oss alla. Och resten handlar om makt. Den kan vara upplevd eller faktisk. Man kan måla sina väggar i den färg man önskar. Vi kan baka pizza imorgon, bror. Vi kan ta de pengar vi har och öppna ett ställe. Vi kommer skratta på jobbet oftare än vi gör idag. Det är vi som valt dessa vita miljöer. Det får vi inte glömma. Våra släktingar i Södertälje bryr sig väldigt lite om det som ibland upptar hela vår värld. De säger att världen blivit bättre, att Sverige blivit bättre. Låt dem tro det, bror. Våra behov kan de ändå inte möta. Vi har inte förstått dem själva än. Vi orienterar utan riktmärken. Vår födelseplats, fiktion. Våra föräldrars historia, inte vår. Vikingarna bara lånade. Och de som ser ut som vi pratar vi om som en kostnad i siffror. Detta är uppslagen när vi ska skriva den berättelse som ska bli vår. Det blev vår lott. Kunde det ha blivit på något annat sätt? Nu dödar de vårt folk i våra länder, bror. De klampar in på museer och förstör det sista som fanns kvar. Dör vi med det? När de jämnar Nemrud med marken och våra släktingar flyr för sina liv. Gode Gud, jag tackar dig för allt du har gett mig. För kraften i mina ben och luftigheten i mitt skratt. Jag ber dig höra min mammas böner och stilla hennes hjärtas oro. Jag ber dig ge hennes bror och mina kusiner en säker väg ut ur deras krigshärjade land. Och deras bödlar, syndernas förlåtelse. Frid är det som driver dem till ondska. Låt deras törst släckas av vårt blod, men då också släckas. Låt dem som flyr alla komma hit och upptäcka att deras språk är stumt. Stumma ekon klingar aldrig av. Drömmar kan också bli stumma. En stol slår mot golvet, studsar, skapar ljud, skarpa och stumma. Slår och vill inte sluta. Två idéer kan vi mötas av. Att vi alla är svenskar för att vi är födda här. Eller att vi för alltid är blattar oavsett vad vi gör. Men jag är syrian, bror. Med vartenda hårstrå på mitt bröst. Hur mäter vi stumma skrik? Vart färdas vi med slaka segel? Dit vågorna för oss.
Skvalpa, stilla spegel, dansa, måne, le. De sånger vi saknar kan vi skriva. Bokstäver flyter på ytan, ett O, ett D, ett Ö. Platta som skivor, böjer sig inte som vattnet. Vi ser dem därför att de inte böjs. Vi, de oböjbara, hittar varandra. Fjärrkontrollen har hamnat mellan sitt dynor. Vi spolar tillbaks och ser om samma scen igen och igen. Vi måste drömma om något mindre för nu. Ett musikrum med sitt kuddar längs sidorna. Väggar täckta av instrument och skivor. Tak av rymd och åsiktsfrihet. Jag ska renovera hemma hos mig så jag kan börja trivas igen. Skapa en ny favoritplats för sena frukostar med utsikt mot gatan. Mitt hem har förfallit. Jag var tvungen att sitta i det och låta det dö. Det var någonting i mig som jag var tvungen att låta dö. Det kan mycket väl vara så att jag gjorde mig av med mitt livs stora kärlek för att hon var svensk och allt omkring henne var svenskt och jag fick svårt att andas. Alla svenskar är inte rasister, men alla svenskar drar fördel av en rasistisk ordning. Och fartblindheten och färgblindheten och den blindhet som kommer med sorg, med det skadade, det sårade, det besvikna. Våra föräldrar hade husdjur och trädgårdar att odla i. Vi är betongbarn och skrattar i självförsvar. Men allt vi ser som svenskt är inte svenskt, bror. Poesin är inte svensk. Vi älskar våldsamt men måste vila i att den sanning vi älskar är skyddad av styrkan i den kärlek vi hyser för den. Också när vi vilar. Vila, bror. Gå med mig. Jag var ung när det begav sig och jag trodde jag kunde vinna. Vila, bror. Sitt med mig. Jag behöver att du mår bra. Det är ensamheten som till slut knäcker den. Vila, bror, andas. Be om största möjliga tystnad och lyssna på dina andetag. Lyssna till ditt hjärtslag. Lyssna till hur vinden sjunger för oss. Ligg bredvid din kvinna och andas i takt. Slå dig för bröstet och utropa. Detta gjorde jag. Allt omkring mig har jag byggt. Av egen kraft. Av egen intellektuell förmåga. Av kärleken från min mor. Av kärleken från mina bröder och systrar. Av kraften i att ta avstamp från en mångtusenårig historia som är min. Även om ingenting i min omgivning påminner mig om den. Uppförsbackar som blev benkraft. Blev snabbhet i tanke och mod. Som ett kretslopp. Vi var tvungna att paja. Samma kraft blev mörker och blod. Som blir mod på nytt när vi får tid att andas och hitta tillbaks till våra ord. Vila, bror. Vagga dig själv. Sjung stilla som vinden. Nynna på de tusen och en melodier du i unga år lärde dig utan till. Bara av att sitta och vänta på din tur att höras. De ska höra dina sånger och avundas hur de talar till allas hjärtan. Kalla dem sentimentala och bli onda på dig. Omedvetna om sin missunnsamhet som barn. Sjung då ännu finare. Dikten blev den sång jag valde. Kanske efter att den valde mig. Men jag valde i varje fall bort annat till förmån för poesin. Låt oss för resonemanget skull säga att jag valde poesin. Lite visste jag att den konstruerade samstämmigheten hade gjort en ideologisk och lätt förelämpad. Jag var aldrig i deras klor, men jag fick heller inga vänner. Så började mitt krig mot molnen. Ju mer jag ångade på, desto ensammare blev jag. Med kärlekssorgen tappade jag helt och hållet kraft. Men jag behövde tiden. Också förutom kärlekssorgen hade jag mycket på mitt bord. Mitt modersmåls sista andetag. Jag ville bli så klar jag kunde innan det en dag blev min tur att bli pappa. Så jag satte mig på min soffa, bror. Sen cyklade jag till Spanien och sen blev jag bramman. Nu skriver jag dikter igen. Inte lika ofta och med större försiktighet, men visst njuter jag av det. Och visst förstår jag att vägen är fortsatt lång. Om jag säger 30 år, bror, svara mig 40. Långfärdscyklingen har två gyllene regler. Man kan uppleva som motsatta. Den första, det du inte trampar idag har du kvar att trampa imorgon. Den andra, du kan trampa 400 kilometer på en dag och ligga utslagen de följande två. Då kommer du längre om du cyklar 134 kilometer per dag i 3 dagar. Vila och måttligt strävande, säger jag som i slutet på en saga. Den kanske handlar om en prins och en prinsessa. De kanske inte är fullt så rosa och babyblå. De kanske träffas för första gången vid ett rundpingisbord. Tack ska ni ha.